13.32 i matte 1b, 13.41 i matte 1a röd, 13.42 i matte 1a gul. Och det lyder så här, bilden visar 2 och 2 tredjedelar, skrivtalet i blockform, så har vi 2 tredjedelar, så har vi 3 tredjedelar, och därmed 3 tredjedelar, och därmed 2 tredjedelar. Så, man kan skriva som 8 tredjedelar. Så 2 tredjedelar kan man skriva som 8 tredjedelar. Hur man gör det utan den här bilden? Man kan multiplicera den och sen addera med den. Så 3 multiplicerar med 2 är 6, addera med 2 är 8 tredjedelar. I er bok nu då så har ni också skrivtalet 9 andra delar. Det här är A, det här är B. Vad betyder den? Så du har 1, 2, 3, 4, 5. Så. Det betyder den här är 2, 2 eller A. Ni kan räkna 1, 2, 3, 4. Vi har 4 och en halv. Här är 1, 2, 3, 4 och sen en halv. Så kan man skriva på det här sättet. Hur gör man då? Ja då, man kan göra på det här sättet. Man kan dividera den. Då har vi 9 dividerat med 2 är 4. Och sen det finns en kvar. Den där skriver man som täljaren. Men nämnaren är kvar.